Vi står här utanför Elmia i Jönköping. Det är torsdag. Klockan är morgon 10 på morgonen. Jag kom till Jönköping igår kväll vid typ 22.00 och trodde det var Dreamhack idag. Och det är det också. Men jag ska inte vara här för imorgon, alltså på fredag 13.00. Folk på väg in. Ska lana. Skitkul. Men jag ska hänga här i monter och hänga här med lite poler och grejer. Och jag fick för mig att det var idag. Men det är för fan imorgon. Jättekul att det är Dreamhack. Vi ska hänga här hela helgen, fredag, eller idag kanske också, torsdag, fredag, lördag, söndag. Det är fyra dagar, men inte idag. Får du med mig? Senast var det och vinter, det var ju liksom, vad var det, 2019 va? Ja det var det fan, 2019. Det var bara nu i somras jag var här senast liksom, det var jävligt länge sedan. Sagt. Men, ärligt talat, jag kommer inte hänga här idag på dagen. Jag tror inte att jag kommer in här nu, eller kanske om jag vill, men det är så här, fan jag kommer inte göra det. Ja, jag tänker att vi ska fan roadtrippa vidare. Vi stannar i Jönköping, vi slaggar här på Scandic, en natt, bam. Vi åker vidare, för jag tänker fan, vi drar till Göteborg. Göteborg var jävligt länge sedan. Och just det, by the way, kom, jag ska visa en grej. Ah, vad har ni? Jag tycker om min nya ride. XC90, jag pratade om den ganska länge. Stor, nice bil, sjusitsig om du vill. Bra jävla bagagetrymme, här får du fan plats med 38 jävla mockofolk, om inte fler. Megafon har vi, allt möjligt. Skämt åsido, det är inte min bil. Men vi har den här nu under helgen. Jävligt nice, alltså bara hoppa in här, hoppa in på hans sidan. Den är jävligt god. Alltså ärligt talat, dubbelpanorama. Jag har inte köpt den här bilen. Min RS7 är hemma, den har sommardäck. Och det är så fucking mycket snö i hela Stockholm. Så jag kan inte åka ner med den. Det är bara en hyrbil. Men fan vad god den är, jag gillar XC90 som fan alltså. Gott folk, välkomna till en ny video. Kul att ha det här, jag hoppas ni mår bra. Idag blir det en video, en vlogg, där det kommer hända allt möjligt. Vi drar till Göteborg nu. Vi hälsar på Anton, för han bor ju där kacken. That's liksom många nicknames och smeknamn där. Vi kollar vad Göteborg har att erbjuda en torsdag som denna. Sen drar vi tillbaka till Jönköping, till Dreamhack. Vi är in på Dreamhack, vi skriker igång med lite. Det kommer hända allt möjligt idag. Så jag tror det kan bli en riktigt jävla rolig video. Glöm inte att subscribe om ni är nya, tumme upp. Jag säger subscribe och håller en tumme upp. Men glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Like den här videon om ni vill, ni behöver inte göra det. Jag behöver inte tjata och grejer och så vidare. Men det är kul, det är kul att se när ni gillar det man gör och så vidare. Så är det alltid. Hej på er, välkomna hit. Nej men kolla vad vi är där! Ett, en kråka. Två, Lasse på heden. Fan, jag kan säga att jag käkar två eller tre korvar i veckan här. Ja det är så pass. Ja. Det var här jag var i somras och käkade lite burgare. De har jävla burgare här. Jag ska väl ärlig säga, ibland. Du får ju berätta dina experience. När det är sommarjobbar här kan jag ju säga att det är... Det har varit lite sådär, det har varit brända puckar lite här och där. Och då, nu är vi bara ärliga. Lasse, jättebra burgare när jag har varit här. Men jag har fått höra och jag har fått se liksom. Så... Det är svårt att hålla kvalitet hela tiden. Ja men så är det. Skulle Lasse få stå här och köra sitt race liksom. Nu heter inte han Lasse då, men då tror jag du ska vara toppmatch hela tiden. Men ibland tar man in några anställda som kanske inte riktigt bryr sig så mycket om vad som är bra liksom. Vad som levereras ut till folket är det. Men jag har varit här, har varit bra. Korven. Ja det är bra. Moset. Det är alltid bra. Skagen rör satan. Ska vi köra det? Ja. Ska vi köra det? Ja. Alltså, Lasse P, det här är ett ikoniskt ställe. Vi är i Göteborg by the way. Så nu tänker jag, nu kliver vi in här och bestämmer om riktigt jävla smasken. Får jag ta sådana här? Jag har gjort det. Nej. Nej. Jo. Nej. Inte kvar. Jo, du har en viskor. Med burgare. Jag tror inte det här om... Vem? Du är inte Goja. Jag tror inte Goja, exakt. Det är Goja, de... Mm. De är kända för att se. Det här går igen, var jävligt trevlig. Ja. Mycket nice. Jag käkar ju frukost på hotellet för typ 2 timmar kanske. Man tackar aldrig nej till lite extra kalorier. Nej. Det här är liksom det är dagliga abdass-intaget alltså, eller vad? 3 gånger i veckan käkar du exakt en sån här. Det är riktigt tror jag. Har ni sett mig här innan eller? Jag menar, jag har sett dig innan. Har jag sett dig här innan? Ja, jag brukar... Jag praktiserar här också. Alltså? Nej, alltså jag är stammis här. Jag käkar här varje dag. Nästan varje dag. Bara, hur är det då att jobba här då? Det är fett kul faktiskt. Alltså? Ja. Fan, det är ändå lite kräddigt att få jobba här, ja, måste jag ändå säga. Berätta om de brända puckarna, Anton. Man får respekt av polen. Alltså, det kan jag fatta, men du kanske langar ut lite i den och utan lite for free liksom. Men jag ska välja mig. Ibland så är det 10-10 här. Ibland, när det är mycket folk, och det är ibland lite så här, det är lite nya folk som jobbar här. Då kan det bli lite så här, lite bränt på burgersen. Men annars så kan det bli, annars, okej, jag säger så här, majoriteten av gångerna så är det bra. Men när det blir dåligt så kan det bli, vi har en besviken. Var det sommar, så man kommer hit så jävla glad och bara, nu ska jag käka Lasse på Heden, nice liksom. Och så bara, fuck, jag fick lite bränt idag liksom. Men Theo, fan ska inte du prova din... Just det, jag har inte testat. Ditt käke. Ja. Och jävla gurkmajo. Ja. Jävla gött alltså. Satan, det där ser nice ut. Jag har faktiskt inte provat deras gurkmajo. Testa.
Jag vet inte, jag snor lite en klick där. Ja då. Burkmaj går alltid hem. Den smakar lite speciellt. Alltså? Ja. Ja, det är inte som den där gröna tuben du köper. Jag gillar det. Jag gillar också det. Det var jävligt nice. Burger, nu jävlar ska vi hämta en stark sås här. Det här ska vi ha med oss till DreamHack. Theo, jag vet att du tar en tandpetare. Nej! Jo. Ja, det blir kul. Det är kul om cam alltså. Jag måste alltså. Jag måste ha någonting, alltså beredskap alltså. Alltså helvete. Åh, du sa att det var starkt. Ja, jo. Han klarar mycket. Jag får den starka såsen på en tandpetare. En tandpetare alltså. Theo, har du sett tag en fucking koning tandpetare alltså. Det är inte så farligt. Nej, det är inte så farligt. Du käkar burgare va? Kan vi inte klippa in ett klipp härifrån när jag och Anton tog den här tandpetan. Det är starkast jag har fått i mig. Alltså nej. Oh my god. Alltså jag vet inte, jag har inga ord alltså. Jag har på riktigt inga ord. Nej, jag tror inte folk förstår. Jag tror inte folk förstår. Ja, där stod vi för ungefär, vad var det? Där låg jag. Ja, där låg du på marken. Men ja. Vad var det? Det är nästan 2 år sedan snart. Det är... Det var någon gång i januari. Det är 2 år sedan. Ja, det är 2 år sedan. Nu i januari är det 2 år sedan. Nej, inte mycket alltså. Nej, men det ska... Där är lall alltså. Hela ska in i munnen. Alltså du ska verkligen slicka av hela. Ser du hur lite det här är? Och du käkar en tugga. Det är inte mycket. Vi tog typ mer på vår tandpeta. Ja, men han provade tandpeta. Tandpeta har gjort. Men du tog ju ingenting. Hela. Så ja, nu. Helvete. Vänta lite, det kommer. Det kommer nu, kingen. Nej, det borde typ komma nu alltså. Nej, så det smakar rök. Ja, den är jätterökig. Det går inte att beskriva hur, det är inte ens starkt. Det, du vet så här, vad man tänker bara, fan vad chili är starkt. Det smakar inte starkt, det smakar så jävla nu kommer det. Underligt alltså. Hur många är Scoville? 9. 9 miljoner? 9 miljoner. 9 miljoner Scoville till er. Men nu behöver jag fan någonting alltså rycka. Hämta en vattenhåll. en liten tandpetare. Är inte det ganska sjukt? Jo, det är jävligt. Hur mår du? Mår du dåligt? Ja, det är bra. Var det värre än vad du förväntade dig? Ja. Det rinner i ögonen, det rinner i näsan, det bränns. Jag har mjölk här. Den är sjukt. Kan du förstå att jag tog en tugga? Nej, jag fattar inte. Nej. Jag kan säga så här. Jag kan inte förstå matkomma som har käkat upp hela början. Matkomma har ju käkat upp den. Fick sås i ögat. Nej. Ser du? Lys inte med lampa helst. Jag vill testa. Nu är det värre för att jag håller på med det. Oh my god, vad fan har du gjort? Ser du? Ja, vad fan har du gjort? Jag har fått sås i ögat. Vad fan piller du? Jag satt så här och höll på så bara... Fuck, vad det börjar svida alltså. Ja, du känner du den nere? Jag är ärrad av stark mat nu alltså. Fy fan. All right allihopa, vi är på DreamHack. Välkommen hit, det är vinter, det är 2022. Välkommen hit än en gång. Det här är nog femte handslaget i den här videon. Det är bra. Det är nice. Det är nice. Tänkte köra en round tour inne på DO, inne på hacket. Och bara kolla what's new liksom. Bakom mig var ju Twitch-arean back in the days. Är ni inte det? Du, här har de jävligt nice tacos. Ja, där ska vi käka den då. Imorgon. Alltså, jag och Anton käkade upp halva buffén förra året. Riktigt nice. Man måste käka så att pengar. Ingen blir värd. Ja, exakt. Målet är att de ska gå back liksom. Ja. Det lyckas vi alltid med. Gick de back på dig på first class eller? 100%. Ja. Hoppas det. T-hallen. Välkommen hit. Det kommer komma som ett ozonlager här snart som bara lägger sig. Här sitter folk och spänner fingrarna och är inne på sina datorer och softar inne på internetens trevligheter. Det ser här också att jag vet inte fan vad folk gör alltså, men det är allt från gaming till porrsurfning till annat skoj. Är jag med på film och jag drar en bakåtvolt? Ja, 100%. Här. Ja, en bakåtvolt. Ah, lätt. Här då. Okej, snyggt. Du är med. Han är med. Välkommen till D-Hallen King, nu kliver vi vidare. Här är då streaming-arean nu för tiden. Eller creator, launch, vad den heter. Ja. Det här är riktigt nice, kolla på det här. Vi går fram och kollar. De är byggt upp jävligt snyggt liksom. Kolla, datorn bara står här, King här, lyser upp lite nice. Så här kanske man sätter sig och skriker lite sen. Det hade varit fett faktiskt. Här kan du
en VN och två VN av varann om du vill. Så då har de setups redo och du kör sånt. Här kan du lyra pingpong och innebandy verkligen. Det här är mitt spot, Kinge. Här är det jag. Det blir chill. Vi skulle i alla fall ska till Pantameras monter, hänger lite där. Nu har jag bara visat en liten bråkdel av det och jag ska stå i monter om 20 minuter. Så du kan väl kliva upp dit och kolla lite andra montar. Men hittills så här ser det ut här. Vi är på väg in i Pantameras monter. Jag tror mitt nylle är på en skylt här. Det är kolla. Kasta lite boll, gibbel lite CS, lite armbrytning kanske, lite armhävningar. Så det är typ tredje året eller fjärde året jag står här i rad. Det är kul, vi kollar. Kolla på den här datorn. Kolla på den här gaming-tentoret då. Åh jäklar, det här är old school grejer. Det är kaggen efter kalorier. Nej, jag lever King. Det är fan vad jag bara matar de här kalorierna. Vad innebär det om du inte gjort det? 10 000 kalorier på ett flygplan. Jävligt bra grejer alltså. Här har vi bollkastning. Den klassiska bollkastningen. Här kommer vi hänga. Okej, vi ska köra 2v2 nu. Det är jag och Isak här, vi är ett lag. Vi ska möta William och Fabian. Vi möter dem på en 2v2 CS-match helt enkelt. Vinnaren får chips på sig. Det är skitgott. Ja, vi kör väl igång. Nu är det skärpning. Vi ligger under här nu, men det är först 16, så vi är alltid i världen. Det man då kan vinna i den här bollkastningen, då är det då 30 poäng brillor eller gympåse, 40 poäng bollfri pryl, 60 poäng för det lilla hålet. Alltså det är precis att bollen går in där. Två bollfria prylar. Det är bra, det är bra skit. Så vi försöker med, vi vill ha på kallingar liksom. Fanta mer kallingar, det försöker vi vinna då. Folk står där och väntar tills klockan ska slås 30:37. The holy kebab. Sveriges bästa kebab. Inte betald marknadsföring. No cap. Ja, ingen cap. Ingen cap. Nu är vi i Jönköping by the way. Så där kan vi bara flyga fram och tillbaka. Vi är olika städer i tiden känns som. Men vi är i Jönköping. Vi är på A6. Vi ska käka holy kebab. Och det ska bli gott. Och det ska bli nice. Och kaken, han är här. Det vill jag. Nu ska vi välja en riktigt nice här. Vi ska ha säsongens kebab kanske. Nej. Vad är det då? Nej, vi vill ha en tallrik. Så vi vill ha... Kalven är bäst, skulle jag säga. Lägg till en sån. Och så kan man faktiskt lägga till... Vi tar pommes. Vi vill ha extra protein.
För vi bygger biceps. Det är så det är. Och sen kör jag en serro på den. Hur många sådana här rackare ska vara? Kan man ändra antal? Nej. Vad ska du ha? Kör in. Jag ska ha en exakt likadan. Ja, jag med. Jävel. Tjena! Är ni unga eller? Som fan. Okej. Satan i gatan. Det var inte lite. Kolla på den här pjäsen. Det här är en jättefin skapelse. Det här, jag vill inte jämföra med vanlig kebab. Nej. Tror du menar? Nej. Alltså vanlig, du vet, en ammo liksom. Jag menar folk ser att det är rostad lök och grejer på. Det här är, de har tänkt ut den här veckan. Så har vi lite black cheese. All right. Ja, de här är bra. Är det? Black cheese. Nej, de här är sjukt. Det är som chili cheese. Ja, okay, cool. De här är grymma alltså. All right. Black. Värsta buffén här. Okej, nu kör vi. Det här ser spännande ut. Det här är, de är sjukt nice. De ser livsfarligt. Ska vi ta en? Vi tar. Det är en chili cheese. Ja, skåpa den. Jag hoppar i hela munnen. Du tog i hela? Mm. Det var jävligt god. Mm. Det var inte som en chili cheese. Det var som en... Qualityn är riktigt nice. Den här gillar inte jag, ska jag väl säga. Så den plockar vi bort med resten. Den tar dats. Den tar dats. Kingen. Det här är vad du säger. Den som säger något annat än att det här, att det finns något som är bättre, då vill jag höra det. Jag vill höra, vad är bättre än det här? Det är mycket snack så här, bara, men... Grejen är att de har tänkt ut tallriken, med allt som är på. Det, som du säger, rostade löken, såserna, grönsakerna. Allt är uttänkt. Ja. Jag gillar det, som fan. Jag är ingen kebab-expert, men alltså, man har ändå testat lite så här skit. Alltså, man testar lite allt möjligt, kebab, på fyllan och grejer. Mannen, på fyllan, man har käkat hur många kebaber som helst. Samma skit hela tiden, typ. Nästan allt är likadant. Det här är en smakupplevelse på riktigt. Oj, nej. Ja. Det borde ni testa, helt ärligt. Men det finns bara jag här i Jönköping, det är sant. Visby. Och så, ja, annars, men det är på i Stockholm snart, tror jag. Då jävlar. Ja. Det är bra. Nu ska vi njuta. Skål på er. Ja, det är kebab i kaggen. Vi mår jävligt bra. Vi är glada, vi är pigga, vi är bara konung. Invigningen till hela streamet börjar om 3 minuter. 3 fucking minuter. Jag fattar vart det är allting. Hur är det här, va? Det här missar man inte. Vi sitter här med Dante Andersson. Hur gammal är du? 04. Berätta, vem är du? Alltså... Jag har hållit på med armbrytning nu ungefär ett år. Har tävlat en hel del och ja. Du är topp 10 i Sverige? Ja. Topp 10 i Sverige på armbrytning? Kom 4 min senaste tävling. Ja, men det är okej. Okay. Ja. Okay. Du utmanar mig då på armbrytning? Ja. Nu jävlar. Och du är, vad sa du? 04? 04. All right. Då är man 18. Ja. Ja. All right. Ja, men vi klämmer på vickan och värmer upp den lite. Nej, men vill du köra vår uppvärmning? Nej, skit i det här. Skit i det här. Nu kör vi bara. Okej. Okay. Jag är redo. Men du är redo. Jag också. Hör du med? Ja. 3, 2, 1. Starkaste personen jag mött som inte är tränare. Är det så? Det är så. Är det så? Det är så. Okej, ni hörde det här. Det är men så. Min handled är, den är liksom, den är så här nu. Den är så här. Ja. Nej, det är bra spel. Det är bra spel. Du ska bli världsmästare i armbrytning. Ja, det ska jag bli. Mitt mål är att vinna över Larry Wills. Ja, men det är jag. Larry, vem är det? Ja, precis. Tjena uppa. Vi sitter här med Kingen. Tja. Det är ändå ett bra nick, jag gillar det. Tack. Ja, alltså det där är jävligt bra när du säger Kingen hela tiden. Det är Kingen. Det är faktiskt jävligt bra. Det, för mig är det många som heter Kingen, men du är ju riktiga Kingen liksom. Ja. All right, här sitter vi med Fitness Viber. Tjena, tjena. Sveriges och kanske inte världens bästa handslag. Och då, jag överdriver inte. Men det vet du nog vid det här laget. Vi ska köra 10 snabba med dig. 10 snabba, okej. Okay. Så vi börjar enkelt. Beskriv dig med 3 ord. Vältränad, alltid hungrig. Vältränad, hungrig, trött. Streamar, gamar, dricker bärs. Dricker bärs, okej. Okay. Ja, men den är bra, den är bra. Bästa spelet genom tiderna? WoW på
100%. Okej. Ses. Bra, den gillar jag höra. Hur gammal är du? 26. 26. Det är sjukt att jag tänker efter innan. Det var en liten delay där. Ja, exakt. Hur gammal är du? 35. 35. Favorit maträtt? Kyckling och ris. Tacos. Tacos. Ja. Längsta tiden du har lanat utan att sova liksom? På mitt första Dreamhack när jag var här och lanade. Det tog 4 timmar på hela lanet. 24 timmar. 24 timmar? Jajamän. Drick. All right, nice. Pantar du? Ja. Du pantar? Ja. Hur ofta? Varje söndag. Var tredje vecka. Var tredje vecka. Ditt första spel du någonsin spelade? RuneScape. Du? Jag tror fan det är samma för mig. Är det så? Jag tror det. GTA. Okej. Okay. All right. Hur många gånger har du varit på Dreamhack? 25. Nej. Jo. Oj, jävlar. 10 kanske. Ja, men jag tror det. Jag är typ samma. Ja, jag tror det. MVM på CS, du och jag. Vem vinner? Jag. Du. Tack. Alltså kolla vem som bara kom hit från ingenstans. Jag bara får ett mess då, bara tja. Jag är i Jönköping nu. Vad fan är du här? Jag vet inte, jag vill se hur det var att få en massa oskuld. Vad fan säger du? Det luktar lite speciellt här inne. Du, det är nice. Men jag kan säga så här, idag kommer vi göra jävligt feta grejer. Vi kommer köra sjuk tävling idag. Det kommer sen, och du ska med på det. Jag ska hjälpa. Det här blir grymt. Det blir skitbra. Ja, du ska köra tävling. Mest på mest poäng. Podcasting på väggen. Nu kör vi. Jag börjar. Och han kommer köra mot 30. Men jag ska försöka vara lite risky och köra bara direkt mot 60. Personer bakom mig, och nu ska vi köra lite olika utmaningar och kolla vem som blir kvar sist, för det är den personen som faktiskt kommer få den här datorn. Vi kan väl gå varvet runt, vad heter alla? Fredrik. Jag heter Filip. Jag heter Filip. Jag heter Johan. August. Lukas. Josefin. Ahmed. Oliver. Vidar. Vi är då på Dreamhack, och jag har ju kört såna här galna grejer tidigare, var ju folk på massa skor och allt möjligt. Den här herren där, han käkade till och med sopor för att få, vad vann du för någonting? Vad vann du? Supremax eller ska Supremax? Ja, nej, det är sjukaste någonsin, finns på YouTube, in och kolla om du, det var flera år sedan. Ja, det var hans lillebror, det var inte han, säger vi. Jag tycker vi startar igång hela den här tävlingen, så jag måste springa och hämta lite drickor. Jag kommer alldeles strax. Vi behöver drickor helt enkelt. Det är första challengen, en drickchallenge. Det fanns inga drickor där nere, så nu springer vi för fullt här och ska hämta det. Följ med. Den här vill du ha. Hon är king, hon löser allting. Den här. Ja, bra. Den här tar jag. Snyggt. Värsta cardiopasset där liksom. Första utmaningen, nummer ett. Ni alla kommer få en varsin drick av mig. Så är de kolsyrad, ramlösa. Varsågod. Ni ska dricka den här så snabbt som möjligt. Och när ni är klara, över huvudet. Det är okej om du droppar lite, det är fine. Men om det är
rinner massor. Då har du fuskat. 10 personer ska bli 6 personer. Så 4 stycken här kommer åka ut. Så jag behöver lite hjälp här nu av folk att hålla koll här. Så Adam, om du tar 3-4 stycken där. Alltså när du tar några här. Jag håller koll på mitten. Du får inte shotgun det här. Utan du måste öppna traditionellt liksom. Och så sänker den. Okej, okay. På min signal, då börjar ni. 3, 2, 1, kör! Kom igen. Kom igen, gammal. Kom igen. Okej. Ja, det är svårare än vad man tror. Och Viberg är vidare. Han är vidare. Vidare. Det där var mycket, Kinga. Okej. Okej. Grabbar, ni två där ute i hörnan där. Lite mycket där. Ja, det var lite mycket där och det är lite mycket på tröjan och grejer där. Så hade ni koll på, ni två snabba vet jag. Ni två grabbar. Din rad är safe. Jaha, men 10 ska bli 6 personer. Och nej, det här var jättekonstigt. Hur räknar man ut det här? Vem var snabbast av dem? Då åker tyvärr du. Vem var långsammast här då? Ja, det var jag. Det var du? Ja. Okej, men du är ändå ärlig och kommer fram och säger det. Jag var king alltså. Okej, grattis. Ni är vidare till nästa utmaning. Vi ska upp till monterhallen. Okej, just nu befinner vi oss i Pantomeras monter. Här är 3 bollar. Man ska stå bakom den här. Den som har flest poäng på tavlan, den är vidare. Och de som följer dem, vad blir det? De 2 personerna som får minst poäng, de är ute. Som ni ser här, 60 poäng, det är det mesta du kan få. Det är liksom precis att den går in här. Man får 3 bollar var, helt enkelt. Så ja, vi kör. Du är först ut. Ska jag börja? Ja, men du är först här, så det blir kör. Okej. Okay. Nej, men är vi 1-0. 3, 2,
2-0! Match på Ekeby-Berg. 3, 2, 1, kör! Kom igen nu! Fortsätt! Okej? Okay. Det är en lång match! Bra kört! Ja, det var riktigt bra. Det var kondition där. Okej, grabbar. Den som vinner det här, den är med i finalen. Så vill du komma till finalen, då kör du all in här. All in och lite till. På min signal. 3, 2, 1, kör! Okej. Nu är det kris. Nu kör vi. Åh, jävla kepa! Kepa upp. 1-0, jag gillar det här, jävlar vilken, de kör bara. 3, 2, 1, kör! Jag förstår det. Det är söndag, det är sista dagen på DO, det stänger om några timmar. Man är trött efter helgen, nu ska man göra det här. 3, 2, 1, kör! Kom igen! Helt död. De är mer kraftiga. Det är bättre byggt. Olmer, tänk dig på datorn. Tänk på datorn. Ja. Kom igen. Det här är... Jag trodde inte det skulle vara så här jobbigt, men jävlar, det är... Så här är värre än trappan på gymmet, liksom. Är ni? Det är så två lika. Det är matchpoäng för båda. Den som vinner här, den är vidare till finalen. Okej? Okay? 3, 2, 1, kör! Kom igen! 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 Kom igen!
Sluta krama så börjar slåss. Kom igen! Bra. Hur mår vi? Jag läs blod. Nej! Oh my god! Ja, det här var inte meningen. Ja, det är lugnt, okej. Okay. Stort grattis, kingen. Tack. Hur mår vi? Jag mår svettig. Ja, jag förstår. Jag är också lökig som fan. Men jag tänker att du är ännu lökig. Ja, det var fan jobbigt alltså. Ja. Jag kör aldrig cardio på gymmet hennes. Nej, inte jag heller. Det här är cardio för resten av året. Exakt. Du blir klar. Jag gratulerar. Tack så fan. Kul som fan. Shit alltså. Där, det är, jag vet, jag förstår på ett ungefär hur tufft det där är. Det är... Nej, ni körde länge. Jag vill inte köra. Men ni höll på jävligt länge alltså. Grabbar, yes. Välkommen till finalen. Tackar. Det är kul att se er här. Tackar. Jag har tagit hela vägen hit. Det har gått snabbt. Men så ligger till. Ni har ett varsitt mjölkpaket framför er. Inte jättemycket i det, men det är ändå någonting. Här kommer ni få en varsin tandpetare eller vad man ska kalla det. Och här är en handske. Nu ska jag farbror Samuel trolla lite här. Vad ska vi göra med den här? Simsalabin. Här är en grej. Det här är 9 miljoner Scoville. Och det finns ju inte någonting som är 9 miljoner Scoville. Så man har då tagit världens starkaste chili och labbat med den och gjort den bara... Det är den på Royds liksom. Carolina Reaper eller vad det är. Så, med Roy Power. Så här ligger det till. Om jag tar din pinne. Hoppa i. Är det klart att de har extra mycket? FIFA. Ja, det var lite mycket kanske. Lite. Ja, men vi kör någon sån här variant. Ja. Sådär, då tar du den. David in. Sen ska vi blanda runt här. Nej, jag kör inte för mycket. Okej. Okay. Min fan. Får jag se hur mycket gör du? Ja, du har lite mer. Ja, tar lite mer. Kan ta bort från min. Det är ganska jämnt va? Det vill jag ändå säga. Ja, men det tror jag. Ja, det tror jag jämnt. Ja. Och då vill jag att ni säger vad som än händer nu. Om du dör eller inte kan andas, det är inte mitt fel. Du vill göra det här. Jag vill göra det här. Jag godkänner det här. Du vet att det är starkt och det kan vara farligt. Finns hälsorisker? Nej, men alltså, allt kan hända. Så om ni bara sätter er, det är så simpelt att den som först dricker mjölk, den är ute. Och den andra, den vinner en helt ny dator som jag var och hämtade häromdagen. Ni ska slicka av alltihopa. Allt ska vara helt borta. Är du redo, grabbar? Ja. Då kör vi. 3, 2, 1, kör! Måste vi godkänna pinnen också så att den är okej liksom. Ja, men den här är bra. Ja, men jättebra. Sådär ja. Har ni svalt det? Har ni svalt det? Ja. Hur är kommentaren? Alltså ni såg ju hur lite de tog. Det är inte alls mycket. Är det starkt? Ja. Det är starkt. Ja, lite. Det är lite starkt. Se till om ni vill ha mer. Jag har... Nej. Det finns lite kvar här. Det är jobbigt. Jag kan säga så här. Det finns ett hamburgerhak i Göteborg som de smetade på en hel hamburgare. Det kom in en 13-årig flicka och käkade den hamburgaren för inte så länge sedan. Utan problem. Matkoma käkade upp hela hamburgaren. Och det här, ni fick lite en tändsticka. De hade en stor smet på hela hamburgaren. Så det här, det låter konstigt att säga det, men det är inte värsta grejen. Fast jag gjorde det. Jag har testat det. Jag vet hur starkt det är. Det är skitstarkt. Var det starkare än vad ni förväntade er? Ja. Det var det. Har du någonsin ätit någonting när det är? Nej, det är starkt. Jag får byta igen, kom igen. Kolla, de sitter helt bara, helt dobbert. Kom igen, grabbar. Ni är jättebra ifrån er. Kom igen. Byt igen och bara. Fattar lite kall, avsmalkande mjölk som bara sköljer ner. Och då kommer det kännas jäkligt skönt. Fattar du? Okej. Det är tårar. Vars dörr in och bushes nu? Vad känner ni, grabbar? Kan du förklara? Jag var likadant. När jag tog den här med en tandpeter. Det finns ett klipp på YouTube där för nu, nästan 2 år sedan. Jag börjar gråta också. Fy helvete, säger jag bara. Ja, jag förstår det. Vart bränner det mest? Alltså är det halsen eller är det munnen? Det är både och. Ni andra som åkte ut, hade ni klarat det här, tror ni? Nej, inte. Aldrig i livet. Okej. Det här är jävla vad de går in för det här. Alltså. Jag kan säga så här, jag hade gett upp efter max en minut. Alltså. Eller ja. Ni är uppe i nästan 4 minuter nu. Kom igen, grabbar. Bara bita igenom det. Vad ska vi gå igenom? Om ingen ger upp, då får man bara lägga mer. Det blir väldigt fint.
Grabbar, hur mår du nu? Börjar du avta lite grann? Okej, har det blivit värre eller har du... Exakt. Är det samma nivå? Det är samma, det. Typ. Det är typ samma. Ja. Jag tror vi är uppe i 5 minuter alltså. Den är sjuk. Oh my god, vad sjuk. Det är bra, grabbar. Alltså, hade du klarat det? Fan. Inte? Nej, det är sjukt alltså. Det är sjukt. Jag tror att någon ska ge upp maxen. Kom igen nu, grabbar. Kom igen nu. Så här kommer vi göra. Snart är det dags för påfyllning. Påfyllning. Det finns en del kvar här. Och när det är påfyllningen, då är det lite mer än första gången. Jag gör det för pojkar. Va? Jag gör det för pojkar. Okej, okay, okej. Okay. Det är fint. Det är fint. Det är jättefint. Okej, okay. Nu har ni kört i 8 minuter. Jag ger en minut till. Om ingen har gett upp då, då är det påfyllning. Här har vi den här motherfucken. Den här är livsfarlig. Den här kan döda. Det är nästan 18 plus på titta på den här videon alltså. Fattar vad jobbigt det kommer bli för dig. Ja, det är samma. Jag gråter inte ens. Nej. Nej. Om 10 sekunder är påfyllning. 9, 8, okej. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okej, nu är det påfyllning grabbar. Ska vi kolla vad vi kan röra fram här i grytan. Oj, ska vi köra sådär? Nej. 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 Det här är väl ingenting. Nej. Shit, jag krammar med mig. Okej hörni, nu skålar ni med varandra och så kör vi. Kom igen. 3, 2, 1. In i käften. Nu ska ni in i käften. In i käften. Allt ska bort. Slicka allt. Allt ska bort. Det är väldigt slicka allt. Allt. Han suger på den. Nu måste jag också suga på den. Sug på den. Sug. Han ser ren. Den är ju mer ren. Kom igen Miguel. Så ja. Nu. Oj, helvete. Jag tror inte ni förstår. Jag tappar känslan, vad fan kan hända? Det är så. Oj, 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 oj. Men jag gillar det här spelet. Är det värre nu än första? Alltså, jag vill säga typ nej. Inte? Vi bara, vad känner du? Jag tror jag är typ ingen känsla. Och du pekar finger. Ja, vi börjar känna mer nu. Vi börjar peka finger. Och till er som tänker, jaha, är det typ som harakiri-korven? Nej, det är typ som harakiri-korven gånger 4. De har kört i 13 minuter. Nu är det fan dags för en rejäl jäkla klick här. Här kommer lite papper om man vill snora av sig lite. Nu korkar vi upp korken. Nu är det dags. Trolleri. Där har vi den. Okej, hörni. På 3. Nej. På 3. Nej. Mjölk står redo. Jag kommer springa iväg. Jag hämtar allt möjligt till er. Här kan ni spry. Grabbar. 3. 2. 1. Kom igen, grabbar. Sug upp det. Oh my god. Oh, fy fan. Hur mår vi? Är det... Jag mår bra. Du mår bra? Jag mår också bra. Starkhet. Är det starkaste ni någonsin fått i er? Det är det. Ja, jag förstår det. Jag mår bra. Nej, du får det. Oh my god, jävla konungar. Ni körde totalt i 18 minuter och 15 sekunder. Helt ärligt, en applåd där uppe. Det här är sjukt. Vill du inte dricka? Nu får du dricka. Hur mår vi? Var det värt? Det var värt det, men fan vad mår skit. Jag måste sätta ner. Alltså det jag vill säga är att det är två jävla bästa. Jag trodde ärligt talat, jag tänkte säga att det tar det i sidan och bara, vi kanske måste köra stensax på så att ingen kom ihop. Det var fan sjukt. Men alltså jag är helt ärligt, ni imponerar mig som fan. Jag tror att alla vi är jävligt imponerade. Nu börjar lugna sig. Gör det. Men man har suttit och spänt sig. Allt överkroppen, allting bara krampar. Men det känns bra. En jävligt värdig motståndare. Jag är fett imponerad på det. Men alltså. Ja, det är fan alltså. Tack. Känner man i händerna? Händerna, ansiktet. Jag tror jag tror lite för mycket. Alltså det... Jag känner inte av det typ. Du, jag kan inte få en swish till din son eller någonting. Så, jo, absolut. För han håller på att även spara ihop till en bärbar dator.
Min son samlar pant och pantar ihop till en bärbar gaming-laptop. För det, den här datorn skulle vara till pojken. Nej, du skojar. Nej, vad gör han? Han swishar 2000 spänn till pojkens gaming-laptop. Nej. Jo, kolla vet du. Vilken fucking jävla king. Det är fan med. Du är värd. Det här är fan. Vad händer? Vad är det för dator han vill ha? Vi har inte kollat på någon. Vi ska börja kolla när han kommer. Är det bara laptop han vill ha? Nej, han vill ju ha en stationär, men han vill ju helst ha en laptop. För då kan ta med sig både till morsan och till farsan. Okay. Då kan han ha med sig den. Vi gör så här. På den här videon 10 000 likes, då står jag för resten av datorn. Nej, men det är... Alltså det... Vi löser det. Men, likea som fan nu. Grabben får en dator, en bärbar dator. Han är 8 år. Hade jag inte vetat bättre så hade jag slickat på pinnen igen. Nej, fy fan alltså. Nej, men ni båda, jag känner det. Nu vill jag ge båda en dator, men nu har jag bara en. Hade jag nej, två, alltså, hade jag haft den i bakfickan. Grejen var att jag ville vinna den till pojken. Okej, nu ska vi kolla hur datorn ser ut. Lite kablar. Så det du har fått, det är en... Åh, jag vill inte förstå det här nu. Det här är en dator, en config-dator från webballen. Vad kör du för dator idag? Ja, nej, vad fan är det? Det är Big Nox, jag har 3070, det har jag dock. Men, du har det? Kan på något sätt skinka vid 3070 för oss, för jag behöver inte det längre. Alltså. Nej, absolut. Alltså, den vallen är ju sjuk. Alltså, okej, okay, bara så här. Alltså, vi kör 2000 spänn till pojken, det är gaming-dator. Nu ska han skänka grafikkortet också. Det är, alltså... Spex som den här datorn är, det är AMD Ryzen 5, 5600, 6 core, bla bla. Det är 360, så du har ett bättre grafikkort redan. 12 GB. Kan du få det? Kingston, bla bla bla. Ja, du ser här, Asus. Det står allt på skärmen nu. Nu på skärmen står det, alla specs. Det är då liksom en ny schysst dator liksom. Så återigen, grattis. Nu till den stora frågan såklart. Var det värt det? 100%. Det var nog det jobbigaste jag någonsin gjort faktiskt. Ja, men jag förstår det. Jag kan helt klart tänka mig det. Här har vi den. Får vi lämna över priset där. Tack så jättemycket. Yes. Let's go! Tack så jättemycket för DreamHack den här gången. Winter 2022. Det har varit jävligt kul. Träffat så otroligt mycket folk. Verkligen tack till vännen som kom fram och tog bild och skrek och gorm och allt möjligt. Svinkul. Jag hoppas att ses här. Det är Summer 2023. Och tack till alla som var med på de här sjuka tävlingarna här i slutet. Vi kör alltid tävlingar på DreamHack. Så förvänta er det nästa gång också. Och med det sagt, säger jag tack och adjö. Jönköping, DH. Ha det bra.